om man är med. Vi säger ingenting om Trump tycker jag. Är man inte så trött på hela val? Ja. Valgrejen bara. Jo. Ska vi börja med att kommentera den här lite oinspirerande? Alexa, where are we? You are 1.41 miles, 2.27 kilometers, southeast of the center of Seattle. Tack för info. Alexa, what is the meaning of life? Alexa, what is the meaning of life? 42. Play Michael Jackson. Playing songs by Michael Jackson from Spotify. Make a little dance, Daniel. Hey, though. Alexa, I love you. That's really sweet. Bra sur. Alexa, I want to sleep with you. This isn't a conversation I'm capable of having. Det är din telefon som jag ska stänga av. Ja, men stäng av den så går vi vidare i programmet. För super, det blir jättebra. Nej men MP.
Ja, det är noll. Ja, det var så dålig. Vanessa och Niklas, 0 poäng. Ja, så det var väl bra, men jag tror jag har för lite pormaskar. Tråkigt nog. Man vill ju att det ska bli så där som på reklamen. Men.